Hej, här mikrofonen. Ett poddvarp nu ösnja video som släppt bönvana. Poddvarp har framvis sina egna hemsidor och mikrofonen FO, men kommer ösnja ut i samstarve vi tynda tjänsterna lokalt FO och nu ösnja utdragsstöjna Radio FO. Och här tror jag att jag välkända socialmedier och video och poddvarps plattformar. Vi intervjuar personer som har spännande vidan att dela och ettla avhörda meningar om inte bara kvar som helst. Mikrofonen parsta politiskt ohäft, fjälltotta och upplysande. Och nu i mån till kvar som framme och i tog. Jag det Bo-tid. Välkommen. Välkommen till mikrofonerna. Vi har en spännande gäst att resa för. Det Ann-Britt Toftegård, lärare och hon skolastjärare och skolan Giljanese. Hon har ju för en avvärda grönare i blöden om det sagt och det var stödna vi godkände button vi säljer törve i skolan. Så vi får att spela henne sin när om hennes huxaner och hästen ökje och välkommen Ann-Britt. Tack. Så att den gröna röjner är mest till något som är forskjellig poäng som du hejer och understryker i uppstället. Du nämnde med annat att det får lite av tojmon, det får lite plats och sälja tingene som du hade förståra dagsens skola och du nämnde det här problemet som är helt var av. Du flaggar ett det problemet att det är ett växande tal av bötten som har säljan törv och du räknar upp att det är nek forskjellig slö av säljan törv. Du vill inte ta fram en bestämd grupp och du nämnde så det vi ADHD och annan sort autism och så forskjelligt. Är nu också skeptisk och vi akkurat samtidigt där oss nekvär alltså och så säger du här ifall jag citerar det består möte. Du säger här med ändan att politiska skipan öjre här var AHU att få samhällsborgare som kunde geva samhällen akkurst till det var vuxen. Tog mycket akkurst månader vi just nu, point nu. Så vi är next som inte får fälden för sig ut till vuxna lönen. Tog det inte finns ju någon kurs ur vattnarna. Och politiska skipan och skolverket är så vi allt landet lite rätt. Och nu är samtidigt tog på att vakna det heter för inte gäng långt. Och så säger det är hjälpen till nämngar vi säger en törve må komma igång nu. Och jag helt en morgon tog vi har för längre tusen li shower för det är. Hes button har nekogeva av oss som vuxen om vi tar hand om det och vi har lärt väl och det ska vara på nu. Så är öliga till lägga öliga tonväkt och att det är något som är akut och att det är ett växande problem som vi är växa ut av kontroll så skiljer det ja. Är det rätt förstår jag? Ja. Det var som det vi har växt ut av kontroll. Jag tycker att tälja nämgång särskilt törve därför inte mycket. Så och du ska säga förutse om det för att växa mer det då inte. Men en tal är högt. Av nämgång som har särskilt törv och in i en skolaflotje är förutsenämgar och förutsenämgar ganska ända upp 60. Och här är tvär händer. Och till allt och får händer till att täcka sig av alla de särskilt törven som är de. Och det är den fagliga kompetensen som läraren öjra att häva till att lära bötterna läsa och skriva och räkna. Och som de som är ytla för fagliga. Och så kommer alla de särskilt törven att skät som vi skulle lofta. Och samstarv vi föräldrar och samstarv vi serna, samstarv vi era lärare. Händerna stretchar stort sagt till. Du nämner oss det här att när man normerar timmar så ser man så vi gånger man att ja, därför att 2% är av. Ja. Tog är att sjuka och forskjellig förstörelse. Men det är man inte lagt upp för i förvägen alltså uppenbart alltså. Så här och alla planerar just nu. Det är lika bättre än här för planläggare så här. Alltså vi har ju undervisningsstöd, vi har
utbildning av döltna till mentamalran och vi tar mentamalran i kjöts toppen här och vi tar landstyre alltså det vill säga mentamalar råharen. Kvar har du bättre än med här så. Ja, det är som du mar för undervisningsstyre. Och undervisningsstyre fär till och då timmar som de politiska skivan sätter av. Så det är av futchar låne folkhögskolan sitter. Och hvis jatanen till folkhögskolan inte hackar så är det bara innanför den samma påsen och man kan omstrukturera dessa pengarna. Ja, det var också övervärt du säger att hvis du hackar jatanen till en skola så måste du täcka från en öron. Ja. För att det ska gå upp. Ja. Det är så det fungerar det alltså. Ja. Och man säger att de politiska, alltså som är nu så hyggligt efter alla folkhögskolor som är i färjan så har vi redan nekvar inska folkhögskolor. Den största är ut vid 800 nämngar. Vi snackar om jottarna där. Ja, och hvis vi tar alla folkhögskolor som är i färjan där. Ja. Så är politiska skipanen avgjørst att vi skulle inte mycket skolatale. Alltså du har lilla skolor från en kompound nämngon helt upp till 800 nämngar. Och det som vi höjre undervisningsstyre säger vi vujande timon så är det att hvis de skulle få mer bors ur de pengarna som de har så måste ni lägga omkring som små skolor för att bruka pengarna effektivare. Men är du inte så att han trobelöjden ska, att agillan ska vara avhängig av hur trobelöjden att onkur skola ska nyläggas för att ska få mer. Det så är det så jatan en förvin för lite. Att jag väldigt ohappy i mina värld alltså. Ja. Är det något som vi har diskuterat där ordentligt vi politikerna eller så. Ja, och här hade inte nästa trobelöjden kommer till att som skriver i RSNE, att göra det bästa som de kunde. Östens politikerna som säger det. Men fortsättnar, varför vitan här att de om folkhögskolan är det att han vitan som de fick att ta i de gynko skola i 40-någon, eller 40-någon, eller 50-någon. Så skolan är neckbrottor från 50-någon. Skolan är inte den samma idé som de ejakskola eller tojakskola. Och hvis politikerna skulle ha ahu och jag bröjta eller göra en hackre jottan till folkhögskolan så må det vara ahu i att få mer vitan. Kanske skulle få att jag vitan ifrån. Det är självande av golven alltså. Det är ganska också en spårning om att ge att man några argument i handen som tar till sig och som tar föla att politiskt undertöka verifiera och allt det. Men det skiljer också väl från passion som säger att du inte bara ska köra pengar ut av vintern eller pengar i en skipan som inte fungerar. Du att hvis arbeid ska göras ordentligt så må en jottan till och en plan till ta jottan. Och ett steg att börja det är att mycket tale som är i flocken och att vi får mer än 2 händer in på en flock. Så det är öliga lite att ha 2 händer till 40 nämkar eller 20 nämkar. Det är öliga lite. Kan väl det vara mer passande att det var 2 lärare per flock som börjar så att cirka eller 1,5 eller. Ja, att man nämka tala mycket när 15. Och att det så var en lärare inne eller att flockstödna kom på 3 och 2 lärare var inne till döms. Och att det var 2 lärare inne i alla fagen och i inskolning och mytalt. Och alla vill ha en goda skolabörjan. Och sen tar som inte har en särskild antar. Det skulle också ha en goda skolabörjan. För jag till uppleva av reaktionen på så gröna att du är ute. Inte nek, så onkel har henvendt sig och sagt att det var intressant, virkelig avhåverst. Visste inte allt det som stod i her. Grønarøyen börjar faktiskt vid att tingmanningen och i sambandsplassen för Avicjan i Vaunon och här i mitten kom det Gillians Avicjan och Rosa Samuelsen vem så håller jag synder om
avbjørnene til Førske Folkeskolen og nærmere ved Særlig Tørven. Så började jag skriva och om vars hej nog av hjärtat hur faktiskt visste inte jag att det är hej så nek i min hova om Folkeskolan och jag tog oss samla löslarna agilande sig och så diskuterade det sen just fram kvar och troplögen var och det som jag upplevde jag när jag löslarna och som lärare. Och sett mig ner och skriva och så hej jag så framlöna fyra timmar och Reidar Naumfjeld kom så att han och säger han skriver ju i samma slags nu säger att detta må komma långt ut än bara till detta lucka i sällskapet. Det är ofta han är alltid att lärare eller folkeskoler vil diskutere over og en øyne lukkan forumet, det fer ikke ut til allmenningen, til lærere som diskuterer, tjekkast, og den allmenningen føringen vil ikke. Så nemmer vi noe avhåverst her, så jeg opplevde det således. Altså, jeg kunne sagt vi sutjerne her at Grønnerøyen, hun har en iveskrift som er folkeskolen for jød, og et nøyere opp fra bøtten vi særlig en tørpe, så du har hugsa nek bøtten vi særlig en tørpe, det du er sutjer i teksten. Du har sikkert arbeidt nek vitt i oss, og jeg kunne vente atter til, men det kommer innan noe avhverst her, tjatje om skolan og i formån til allmänt og i formån foreldrene en visspillere, ja? Her fyrir var oppe foreldrefella, men det ble lukket som slivs inn lokalt, og så ble det gjort til. Jeg undrer meg hvorfor ikke landsfella for foreldrene. Altså, det er som foreldre, så kommer man ofte til å støve at man blir shorter, man føler man blir shorter. Ja. Og så jo, det må være i samråd foreldrene sier at det er ikke det. Nei. Og foreldrene vil ikke konsultere i behøver, vi nekker for. Nu husker jeg om at det er bare med særlig tørre også. Og så må for en der konsultere, men det blir iverkost å lykke alt det som det kommer, hvis det blir ikke tidsjordene. Og jeg kan skilje at alltid man har et system, man skal ha til å genge opp at tingene skulle gå etter en skipan, og man kan ikke bare genge etter en anstærkning eller for foreldre sier at det blir kjørt til, men stadig troblager vi aldri av skipan. Har du opplevd at noen foreldre opplever det sånn? Ja, det gjør jeg. En vinkel på at jeg står sier, det at jeg nemmer be om hjelp, eller foreldre be om hjelp, så det en hjelp som jeg kan bjøre. Selv om du har en uimyndan om hva det den beste hjelpen til dikken, eller til ditt baden, så det er sikkert jeg kan vite til hjelpene. Jeg kan bare vite at jeg hjelpene som stender i min makt. Og det er sikkert at du har øyne ved at det er den beste hjelpen til ditt baden. Akkurat. Ja. Og her er nemlig en trobløse, det er så øyelig personligt. Jeg skal ta et døme, noe så konkret døme. Hvis du hører baden som hever et forstyrrelse, neurologisk forstyrrelse som til dømes verbalt dyspraksi. Det har man en forøyning i Danmark og Sverige og Værestemme. Og hadde fel for foreldrene avværende for de bøttene og så videre. Ja. Men altså, taler ned om bøttene som har til dømes verbalt dyspraksi. Ja. Jeg finner kjenslen av at det ikke er ordentlig virkjent som er fenomenet for en selv om det vil være audiologpeder som virkjent at det finnes. Ja. Og det er som om at det ikke finnes noe svært til det. Han behøves, han har jo at det er ganske kallet for verbalt dyspraksi. Ja? Det som amerikanerne kallar for apraxia, verbal apraxia eller childhood apraxia of speech. Altså det er ikke ordentlig, det som behøves her, det eneste man har vært som hjelper ordentlig, det er trening. Trene at også. Det er ikke annet gjøre, altså. Og det er øyelig strevet, det er ikke tog.
Hvis man har det, så behövs man Ja. fingermala. Ja. Hvis man är så här att det här så må man ha autologopediska hjälp. Men det får man inte. Nej. Och så kan man Det är för färdas. att folk som ansett till det, eller? Ja, så ser man att nej, så man kan intelligensen, det är man vill bestämma. Så själv man har lagt som bor så åt det. Så ser man att tema ser man finns här först och så täckte är vi hörde då. Ja, så får de Så skulle det för intelligenskanningar så får man till intelligenskanningar. Så så ser man upplever man det att det här är ju ordentligt effektivt. Det han kanske misskyler och där och det är ganska distraktion i miljön och det blir just så. Så det blir ju efterfärd. Och det där vi hör från fällen i Danmark och Sverige just. Nej, och är ja, här så kan man kan visk är så för det. Det är ju efterfärd i någon form för det. Det här är så bloggar. Och det blir missvisat. Det tar det till att det är bort i hötten och det är absolut inte. Och det som är troblagen här, det är det och som lakten säger, neurologen, att barn som har dessa troblagarna som kommer att ur människan är och runt det som för en meter handa, det som är barnlakten neurologen. Han finns ju att förstörelse vid verbal dyspraxi och säger det här först och främst. Orsaken är att det är en immunreaktion som man har haft och sannolikt är det orsaken av en virusinfektion som man kan söka ta, han var aktiv. Det kan också i några mån vara orsaken av att han är överviktig för försäljning mätvarorna. Och ofta är det kombinationer av sånt ting. Så hvis du först så för en immunreaktion som avskar neuralt alltså tar du värst till allt som kanske 3-4 år så blir du rättligt grockig och du missar förlagarna finns ju vi som målsliga människan här och du missar tävlingar som och det sociala ligger på samma mat. Så det som händer i Höjland till att han får välja Höjland händer det helt farligt så stånjer det av immunsystemet stånjer av större part av blodrenslen till frontal lobe och så klarar sig han inte klart. Och så till sånt ja. Och så och det som han också säger sen här Lackman att han skiljer inte på som man kan bara kalla allt för autism och bara att det är en egen för en autistisk liknande symptom som bara när det betyder att det är autistisk. Det visste för rätt definition på autism är för något. Så är det här barn som är född så som du slett inte samband fast i vår höv. Visst det är här som för en debatt som har haft en normal så det är spåren och så är det ganska ger det framst i att som för en och tog bättre. Sälja hvis man sätter in vi vistas rötten kost och att det är vänlig och sånt ting. Det är ofta att han kombination. Det som för en var som medicinering också. Att inkludera ett vatten som inte har ett mål, det är inte så kan så spara koran in och jag vanliga flocka sida. Det här är vi fram alltså kvar ger man här mätningarna. Alltså till att ett är att det har ett internt mål och ett annat har ett eller implicit och ett har ett explicit mål. Ja. Han har mål. Det är grått. Han kan läsa och han reagerar på det som sagt för vi och så fortsätta. Han får inte uttrycks, ja. Nej. Så det kan se att det som har verbalt dyspraxi, det har ett mål. Men du sa väl troblagan, tjafakaskolan, om hvis vi skulle ta hand om öllbötterna, öllbötterna. Ja. Så ja, för det visst är det fagligt. Om man lär sig också man fagligt. Och så har vi neckbötten som inte kommer på en läsa, så rör man att få till att glippa. Och då bötten som kanske inte kommer lära matematiskt. Och så är det bötten som är socialt illa fyra och så rönar vi det sätt upp och i tingene och tar det så fast ser det inte så störst som det blir vid alla möjliga diagnosen eller särskilt törvon här du öliga få bötten som är då så blir vitan om att det är precis särskilt törven på det på grönsaker. Ja. Och det är en öliga stor vitan och
folk ska sitta vid Ja. som lärare. Ja, då är det inte bara fagligt och att vart att ha det. Jag nämnde nog snack av dem. Ja, du listar upp näck ting här. Ja, det var inte läst upp ganska. Här är öliga näck. Här är en första halv jag läst ramsa upp. Ja. Att Erik med avvars. Det tog ju tätt upp, alltså tog ju du har fokus på vad man säger i ja. Ja. Så kvärt är lösningen, ja. Så jag har nämnt till dem så bad med tunglinte, alltså bad med vi att du nämner det ja orblindne, talblindne, angst, tvangstankar, bad som utsatt för himmelska kanske att när det är sexuellt och härskap och så. Bad hemma med alkoholmissbruk. Bad som är för omsorgarnas svik, bad nu hemsmiddel för fortkärliga. Bad med vanlig inlärningstrupelöjden, tunglint, mycket viljeskola, att det är skolan också, och så hade jag haft ADD, autism och så vidare. Så nämnt du en fler närstående, ja. Ja. Så alltså, man kan ju bli att räkna upp i olika ting. Så du först att det är otroligt. Men det man vet och problemet är att vi har ett problem, ja. Vi har ett problem. Vi kunde inte bara snacka om projekt, ja. Och nu nämnde jag det vi verbalt dyspraxi. Är ganska säker på att det kan säkert vara mer än en i förrän som är det. Ja. Ja, men så har man säkert bara sagt att det bara är autism. Ja. Det har vi brukt här i skilt ödenägg. Som också är samlingsbegrepp där man inte folk att det är. Och tännet är inte. Trobelösen är för det vattnet. Det var kost särskola eller särtajme. Och då var det vart som ägg. Och cykla som ägg. Att det lär inte. Nej. Och det är det som skulle ut. Istället för att man kräver att han. Det var en test som neurologen säger. Syrge för att han är en miljö med en annan. Vanlig utveckling. Och att han har kröv på oss om han är en vanligt barn. Och inte stäcka synd i förnäck och alla töjna beskytta och välja. Så kommer någon av det. Det är en bjärnatjänst. Ja. Alltså det är helt hårt att jag känner mig för. Ja. Ja. Vi ser bara några år attom. 6 år attom. Så hade vi inte här särståvnar ute i folkhögskolan som vi tar nu. Jag skriver nämligen i här att skolan Gillianse är tillknyttor Paddlen som är stadsätter ut i Sörvaja. Och jag minns inte precis när det här särståvnar började. Jag hade det var det en tjej kring landet. Så i 2016 eller 16 också här om. Och här den här då hade vi inte han möjligheten att nämligen vi ser den törve kunde få hjälp nökelunda av stenen. Så var det till havnar eller att kanske det släcker mött upp i skolan eller att det var i en förlöp vi har med sjukvårdsundervisning här det var ensamhet nästan en timmar om veckan som vi en lärare till sin undervisning. Och så man säger att det till öra något så till erfarenheten som vi har vi som ser till på någon är bara 5-6 år gamla och det är snäckt nu. Ta i tej så kom och den här särstående agenda och de slappar av och de får det gott och så vidare och så skulle det slussas in efter den vanliga folkhögskolan. Så är det trubbelt. Det är att bort från. Vinskapen att de ska byggas upp efter och det sociala krövne till det sociala ska inte sättas upp. Och alltså det rickar och tar ber till men det är också harst arbete tar det samstånds in i det vanliga hemmaflashen där det är hänt. Akkurat. Alltså är det mest lagt här som det som man gör att det kanske till man rör att various button ja och det tål så väl för näck. Ja, det kanske det är som för men här måste isolera det för näck så det händer inte gott. Nej. Det så mister det sociala förlägga och sociala människor. Ja, och sambandet vi närmare och såna vänner och hvis det så inte är aktiv i idrotten och i fritiden så det är trubbelsen ännu större. Ja. Och
Jag vet inte. Är några planer att utveckla det vidare? Hur ser det ut från här som du sitter, alltså du sitter som skolastöre av skolan med Gillian. Jag har planer, släkt ja, men det är just med om det. Hur ser det beskriva situationen? Det du skriver i texten, det lovar väl alarmerande. Ja. Och du faktiskt syndra av gehör för det du skriver, men det är nävan lost så jag tar. Det är nävan hämta stora så jag tar. Så och en lotion. Så det är nära lotioner. Och det som skriver oss nu är att du kan inte ha för lite klassrum. Rummen måste vara större för att det ska vara plats för närmkomst. Så man kräver jag mer plats runt om sig än andra. Nummer 2 är att dessa skärstånar skulle vara av skolan och självom så lös att själva min mening. Att nämligen vi särskilt tarve kunde vara av sig skärstånar og vera pastor i synen heimaflottet til tar timmar til makta og klara. Det er et hestar, det er rævlig størst arbeid for å få til å køyre. Først er få deg bort ur undervisningene og få deg trivast og slappe av og være rolig og så videre og ha det godt. Og så færre spekelig inn til undervisning. La meg si at det er også som de er vel förestella kristna att det så är vi till förest och kristna tøymanar och resten av tøyene är inne i så skärstående i forhold till att de makta. Men det kräver pengar och händer. Alltså man klarar inte att göra det utan några falske och utan att ha en ordentlig plan och hvis det ska sättas så stånd så må han skolan till de skolan Gillianse brøytast det sinter til at nu kommer man ser stova inn i skolan tar lærerne som skulle mottake etter vattnet nekka timmar de skulle lære seg å mottake etter vattnet nekka timmar og ikke til vattnet må ikke bare komme inn og bare sitte i en hjørne sitter du bare her så klarer du det selv så det skal hjelpes til gång og hjelpes til boi og tillfär ska kanske tilläggas och så vidare. Så det största arbetet. Och det att säga en trobladje är att det har varit alltså vi verande som stövan är ser det ut till det trobladje mer stegen över alltså det satt sig att göra. Nej, jag har hållit politikerna att vakna. Jag har politikerna skulle sympna vakna och för. Så när jag hade ska till och göra eka emot till verande alltså i procent. Det är bara att tunn till just den mätning som skolas gör här först. Det du vill inte säga. Är det 5% eller 12%? Eller mitten här? Nej, jag vill mäta att det just går 20%. Ja, det är nog så markant men. Ja. Men det ser inte att man kanske skulle man ändå skoa och sånt där tøymanar som vi har långt nu till forskjelligt och så. Ja, det är långt för trångt som vi skulle göra det. Ja, men hvis man färdarna ser stov och inne i folkskolan så och barnen skulle vara så ser stov till som ringas fyra och inkluderas så fast som det kunde och i flockarna. Så ja, jag är väldigt mätta, 20%, ja. Men det får visa sig. Och det är så det är nekve alltså. Men allt är mån. Och så kommer jag in i ett sätt som ett moment inte elefanten i rummet, va? Ja. Tar du diskuterar det och du nämnde inte nek i sin text, men nu tar jag det fram. Och det är en stund som heter ser något annat. Och är ju skilt att lämna ser något annat ska vara vid tid att det ska vara här fyra jobb som bötterna. Men jag har tagit själv mig att det är också som var enterskåast och i tog skipan att jag kan säga som jag har hört något snack från föräldrar att skolor här var så brukar se namn till att något sagt skilta på så jag tar en skilta för så jag kan säga att det här nu är det serietör så är chakra bord vi tar ju kompetensen att se namn fick man köra så får man se namn men vi kan köra så kan jag. Ja.
Alltså ser nam till att velöja skolan Ja. dagstolarna för äldre. Ja. Vis ser nam efter att detta barn ska vara oerfarenheter så hänvisar det föräldrarna vi är till psykiatrin, men som är skiljer så är det kanske sker en psykiatrisk trubbel. Nej, så kommer det in att folkhögskolan och skulle välja lärarna som är då klar på folkhögskolan. Men det sker inte, Ja. Ja, så här är trubbel. Ja. Men jag ska inte röda för att det inte säga att det är något galet vi ser någon, det säger inte helt nödvändigtvis att det är. Men här är också glopp följe till att skolan skiljer på serna och serna skiljer på när vi tar några myndlög att tvinga skolan. Ja. Men så kan serna säga en rekommendation. Men serna vi kurser jag var väl under nog så stor kritik och nog så länge att och jag vet att här är och brötingar och till arbetar vi att göra brötingar innan så. Näka att du kritiken är det rätt eller hur så upplevde du det? Ja, ta det helt ja. Det är inte så länge sedan. Ja, det var ett år helt annars sen, ja. Är det brött näka så ja? Ja, färdigt. Ja. Okej. Vad är det som men det ska ju att det är 100%. Han blev den 100%, det var ju det. Nej, men vad är brött så stått så som du upplevde? De färra komma mer ut av skolan här kommande år och vara stäsett och skolan jämt för dåligt köknar till att prata vid språk. Till en bröd. Ja, väl, ja. Men det är så att förstå det att jag vill så jag vill skrätt med så så. Ja. Ja, men kan man ta vi nu nämna det här som ett över. Kan man se att det är något att det var det att du är glad för folkhögskolan och ta vill göra rätt och jag får inte lära mig mer glad för folkhögskolan. Man ser att det är en god institution som ska varvadas. Men är det några picknar trubbelagar och just nu tar det sig att det är ett nejare upp för spatten här och du ser du skriver ölen här att det är verkligen en äcklig farlig situation och hemma politikerna så vakna till att så har ett allvarligt problem samtidigt. Ja. För är det som följden klämma sälja alltså det är jottan vid 20% mer så helt ut att det kunde bli bättre till döms. Det är bara mätning som jag har ju inte fram på stund men det som succe det är att ta i så vatten med säljen tar veckan gå en vattnagare så träffar kommunen till. Vår kommun träffar till i vår kommun. Och här har det en serstov och det har stolar som är sätter till vatten. Så vi är och succe ta i så vatten kom skola bort. Att det så stolarna gör störst arbete och det då verkligen väl vi som bottnen. Och vår kommuner brukt mycket pengar på det. Och så kommer så bottnen in i skolan. Så är inte bönlös en skipan som loftar dem. Det är så här ett annat som så här är det glapp i mitten som inte hänger på ordet samman. Det kommer på sig, det ska vara täckt, alltså det är struja på att här på köra. Så är det spårning som är. Kvui är det nej att vår kommun brukar så pengarna till så bötterna. Hvis det inte vill lofta i Nilstorp kommun i skolan. Och döm här är väldigt intressant att se att döm här från han ja. Och när vi hörde dem kom in och en skola från en till en annan. Och det skulle jag alltid ha gjort planlagt och möten hade varit allt det. Så känner en skola. Men så skulle jag ha en fond det är en fyra det allt stort en skola. Och ta blev det en scen av vi och en lärare. Till det var så att det finns en närmning in i klassen så då har skolan så uppenbart inte snackar vi innan lärarna som följde sig tröstar uppenbart i förväg. Ja. Det vill inte ha en närmning in i klassen som det är sagt här. Det är sagt det här framför föräldrar och ombud för särnamn. Ombud för särnamn har sagt att
Ja, hon är runt funnit nu istället hon alltså. Istället hon som har föräldrar alltså. Men alltså så näka ta fyra gånger alltså och det är nog så ohäpp, ja. Ja. Så sett hur så faktiskt går det är ljus. Det gör det. Och jag vet inte vad det för lösla att man tar med på andra maten. Så för mig säger att det löslan är inte kontent alltså. Nu var det inte skulden av Gillianes vi snackade om. Så det var inte anbryt. Nej, men det är ju här så va. Och du ser det som för en så lofta. Så vill det lofta akkurat det. Det är inte lofta, va? Ja, och visst du inte och det tänkte nämligen gal. Att hon har några man var till skolan så måste nämligen väcka härifrån. Det är riktigt alltså. Han blev så början, ja. Men jag vet alltså föräldrar som vara ordentligt fram i skolan och se fra och be om hjälp kanske 8 år. Om 8 år så kommer mot barn skola som har en säljan tarv. Och det också inte om en jag vet inte om man kan kalla det mildan säljan tarv, men en ser tarv, va? Ja, det är inte funny, vi brukar vara ser, alltså ser time, ser namn, ser stover, ja, det är inte som underdrag. För är ser, alltså nu kommer du nämnde en touch imisk feedback här och vi kunde ha lagt touch åt rätt. Så att det är någon ända. Kan begynna det kan avsluta. Är det inte vant för att det blir bara ett snack till man har inte definierat ordentligt alltså. Okej, så mer som tänker en ordblindne, det är tydligt vad det är. Vi får fler händer ut i klockan här inskolan i middel. Så klarar det loftan inte fler av som ser där. Så är det att var särskilt och ser tarvner som man måste ta hand om fastus. Men det tycker vi inte att man kommer att snacka om en folkhögskola som 100% inkluderar det. Det tycker vi inte. Det är helt säkert en nökkel procentpastor som fer av era utanför skolan en mitteln. Och hur kan jag säga att kan det en rekommendation till dig föräldrarna? Jag vet inte. Jag har inte. Jag vill gärna ha öll vid särskilt torve in i skolan. Så jag hade öll bidra näka till samfället och öll har näka göra. Och här var ett annat som är intressant ganska hitch på till politikerna. Det är alltså hvis folkhögskolan inte har någon kvar händer till att ta hand om så bötterna. Och så bötterna skulle ut arbetsmarknaden till det 16 år. Hur snäck för så bötterna ska kosta hvis det inte makta det. Det är det som är inne och det är det som du skriver här. Kvoi inte vara fram i skolan och bruka så här pengarna inne i folkhögskolan så lös att det så falskne ena för framtiden kunna klara ett arbete och det är plats för näck vi har näck imisk arbete som det klara och kunna bidra vid till öll passa det öll vill jag gärna ha en god dag där och en inneslugande där. Ja, det. Och öll har jag kunnat vara produktiv eller öll det vill vara också möjligt så undantag men öll ut från synen fyrträden skulle kunna vara produktiv borgare i samhället. Och det är så inne här det är väldigt gott på enkelt. Men nu var det att vi snackar något snack om särskolan och det är väldigt känt att kritisera stavnar eller skolor som inte har möjlighet att försvara sig så det är inte många egentligen. Men man hör ofta från serien och från skolan att hvis det är en särskild törv som till dömes när du särskild törv var nekvan törv var audiologopediska hjälp till dömes så säger jag men här är det särskolan som hever till kompetenserna. Ja. Men först du här men hur mycket du går först du här så faktiskt till kompetenserna lika. Det här är en sån ny skåren att lycka och ta vara så lite out alltså. Men låt mig säga att hur snägt baden vill du mätte i färjan här var trubbelager vi Malmö att snacka. Det är lägga oss på nu. Tutjo. Det var inte.
Eller 100. 100 är det inte. Jag tycker inte 100. Nej, men det är ganska mitt ganska till 30. Ja, hvis du sier at det Eller det är 20. Jag vet 20 som är i folkskolan. Jag har många mätningar det. Vad? Hvis du sier at det 20 folkskolan alltså. Mhm. Låt så säga att ett tillbud kom Trönde. Ja. Skolan Trönde. Ja. Att månader så kunde jag få undervisning via att jag gick bett. Så kunde så bara med komma forskjellige sen fra. I Göte och i Moai och Ronavik eller Ja. först. Så samlade jag in där så kunde jag finna undervisning. Föräldrar kunde komma vi så kunde jag finna utskott om hur de skulle arbeta hemma och så vidare. Ja. Eller lärarna kunde komma vi och finna någon kurs hur de kunde arbeta i veckan. Ja, så jag har skiftat så audio bättre då jag snackar vitt. Alltså det som det har vill göra, det är bara lära läraren lära. Så det krävs inte specialist ut i dagliga. Nej. Du ska bara ha programarbete. Så att det tar att kunna ge läraren lära eller på den vägen. Men det är ett ösnigt arbete som är stövot som alla du gör inte alla samma så må han väljaren komma ut av skolan när man Du måste ha ett annat sätt, ja. Och så är det träningen. Han vill nu till dömes ha en klass på 20 närmare, kanske sina kanske 20 närmare. Och här är den ene som har den troblagan uppe i höst, audiologpediska hjälp. Och det här är inte ordentligt fungerar utan det och det är svårt att finna vi och sådana här. Man särskilt har så audiologpediska hjälp för att kunna komma långt fram. Så att om 2-3 år så är den kanske via innehållet in. Ja. Men som det är nu så det som mer att ut han kanske vill vi. För att det ska kunna ta sig hand om en sån närmning. Ja, men då kan det helst beställa klassen till det. Nej, så är det timmar som må till. Så måste jag ha egna timmar på programmet. Ja, så hvis en lärare ska ta sig auto och en autologped ska lära så må timmar sättas av till det. Men är det att något som blir respekterat när jag står mån för? Alltså jag hade tagit in en avvärd att det är en så som jag läste nu kan så rätta mig vis i färska. Jag läste det du säger som att man gör en öl över framtiden här. Så är att och hellre bruka pengarna på att det kostar mer ja, men du får det bättre urslit. Och hvis du inte gör det så får du en nästa större kostnad vid det längre loppet. Jag var ju för ja, det hade ju själv ja. Jag han kostnaden blir säkert. Det tar för klienter som inte klarar sig över. Ja. Det passar. Och det skulle passa sig helt rätt. Ja. Och bestämma ut för ja, så skulle jag stå. Ja, och det kostar det. Ja. Men alltså det var så att jag faktiskt hade inte mycket problem så bara är det inte ofta så hålltar hoxan manglar. Man bara säger att okej, jag har bara mycket problem att få oss vi resten har vi något arbete där som om det alltså. Jo. Det är det närmaste. Det närmaste. Ja. Så varför att informera politikerna? Det är sånt här. Vi hoppas att politikerna har sådana sändningar som det här och komma igång vi nökten så lyckas en lösning på det och vi måste röna för färt i mentalraharen och fortälja dem att det vi träffar så religiösa och inte då jag har några reja linjer här till inte det. Men är det något annat ting? Alltså det är mest till att du bröt inte från att en runt eller tycker runt här skolan Agilianess. Kan du fortälja sig inte det här? Alltså, det gör det visst framsteg här i valen. Alltså, och sådana som talar egentligen bara med särskilt törv. Det är bötterna som har en särskilt törv. Och som gänga in i en vanlig skola. Vanlig flottjer vid nekonämgon. Det brukar rävla när vi orskar av er skola. För jag får där in en gloja och så vidare. Och vi först blev det öliga frustrerade. Det blev så frustrerade att det blev härligt. Och vi... Som med dem kanske. Som det är inte kött, värre än så. Och vi att, och det är säkert kött som är öjne vid mig, det är ivisst i tjoj. Men som jag då var färda av paddlen, och det har finnit virkelig gåa hjälp, så kommer det in natter i skolan, och det är virkelig nekk brått, og klarer det nekk betur at håndtere trångstøver, eller se fra
Nu må jeg slippe ut, eller jeg orker ikke mer det, og så ser vi for ikke forskat, så ikke da, to først løs. Så på en eller annen måte, vi at det er færre, og jeg ser stående i økt år, eller herom, så lærer de känna sig själva och se fra oss. Så jag vet som, alltså det är bötten som inte är då i serien som är då, alltså det är också troplagar vi att se fra, att nu har vi inte nog, alltså. Så det är öliga störst arbete att göra vi och en vatten, att det en gång där vi har ett vatten särskilt här, att bara att få det följa efter nu så själv och se att det är det följa. Men det blir till. Och de bötterna som har en särskild törv, det är inte lätt. Det är hardt arbete och det är långt att arbeta vet du. Och det är nästan som är det till att vällöja och arbeta vid hans språk. Och så säger du här att snacka om serien, ja. Att ta lösningar till läraren, lösningar till läraren och lösning inte räcka till. Så väven efter diktator hjälp från serien allt och tungur och längor. Och så säger du ösning här, det är ösning av det är sant vi tar med stora om att den allmänna skipan ger det första bättre 20 i färlagen är så den stora hackan i vattentan som är avlöst till utgångar av vattna och ungdomspsykiatrin är med en annan öppna ger upp från startfatten i skolverksamheten, okej? Ötje 9 punktlägg att allt och får händer är uppgav. Arbetsorskaner om att vara uppe och ser vi den hjälpen från serien längt bort. Och så ser du alla ut att det är större bench för att vi har inte gjort vi större avgörningar av folkskolan så är det som så att det är bara början till en allvarslös och i några välfärdssamhälle. Välfärdssamhälle, här skulle jag ta för upp. Ja. Jag vill lagt att säga att det är till en samhällstrobladj. Hvis du har nöker i samhället, hvis du har sälja, hvis du har negg i samhället, eller en växande tal för i samhället som inte klarar hänga vid, som inte klarar lutäka som det skulle. Ja, men det blir dyrare. Ja, och det blir mer och mer en problem med oss. Ja, och Felix nämner fyra och något som är part av välfärdssamhället. Det är att vi har allt i skola. Det är man ska inte glömma. Vi har allt i skola. Och man ska heller inte undermäta den parten som skolan har. Så kvart är välfärdssamhället hvis vi inte har skolan. Hvis skolan försvinner kvart. Ja, det är det. Alltså skolan är pura grundläggande. Och det som är först fram och det som är halt. Alltså vi har haft första upplevelse av folkhögskolan. Alltså helt och vi har allt första mening av folkhögskolan och vi skulle allt ha plats i folkhögskolan. Ja. Och okej, är ju inte nödvändigtvis folkhögskolan för att täcka allt själv. Man kan ha privatskolor och så vidare, man kan ha privat undervisning och vad det handlar om. Så spär man för undervisningen är riktigt. Men det är en troplager här och det som inte skiljer att man inte ordentligt prioriterar ordentligt till att det är tre ting som är öliga grundläggande. Det är utbyggning eller undervisning eller utbyggning av våra unga, alltså grundläggande utbyggning. Att lära läsa, skriva och räkna och allt det. Skolagången alltså. Det visar sig själv helt grundläggande för samhället. För att fungera samhälle, välfungerande samhälle. Och så nummer 2, att det har ett semester. Att du huxar mera i räknar med du ganska samtidigt med ska inte för nej men alltså det vill huxa förlut i förebygging och det vill huxa förlut i kan man äta till dömes man skriver bara medicin ut och man huxar bara om det akuta problem det man ger sig till man kan göra ett kirurgiskt ingrepp rädda liv men man fick in och justera livsstilen, justera livsstilen och upplysa ordentligt om alltså hur viktigt det är att vi äter sunt och så vidare, ja, och allt det som man lustar i. Alltså jag blir också klöcker så att det som skulle bli, inte skulle bli med ett annat där som är ett nämnden
För att det vattna, nu skulle det vattna bli för stråk utan nu ja. Det var slickaroj och jo nu var det ett nummer man säger till slickaroj och så gott det är så stort lite där och alla smakar allt det där och att vill ha slickaroj ja. Alltså det ser ut som en stor reklamkampanj för slickaroj. Det är skyldigt. Att man tillåter det alltså. Det här kvar vinner på det alltså. Det är bara att vara sälja slickaroj och inte annat alltså. Det är inte föräldrarna och det är absolut inte nämligen eller att det är umgås. Ja, det är mer att göra aldrig. Ja, det är för mer att göra. Ja, om 3-4 år så har du kanske röjt lite av att dessa här kroniska sjukdomar. Ja. Och så vidare. Men att det här stingerar med hälsa och utveckling. Det är två grundpelare i samhället. Det är som om man tar för att rum i kön alla två. Allt annat vill inte fram om. Ja. Det är skyldigt. Och folkskolan, han ska vara för öll. Ja. Ta det sig folkskolan ska vara för öll. Kan du utdriva det en lösning så att hur du menar det. Jag håller att folkskolan ska vara för öll. Det är inte säkert att öll får det samma broschyr. Det är inte öll som får ett lika gott prägg eller det är säkert att öll får ett prägg. Men ett vanligt folkskoleprägg. Nu har man några prägg till bötten här vill få ett uttalssystem för att tala om det som inte kan tala med det. Så jag håller att det ska vara plats bäg för dem som inte klarar sig välfagliga. Det ska vara plats för dem som klarar sig välfagliga. Och de som har en likamligt lite anprägg. Eller de som har en särlig törv. Jag håller att det är vid till att sätta kolora tillvärna och göra bidra nästan samtidigt. Jag håller att vi har bruk för att switcha på en annan och att alla kör lika. Allt han passion är viktigt. Som typer irriterar typer och det är alltid också viktigt. Det är som trivas väl samman och som orskar 24 kvarnören och det är parsta löven. Det är fortsätter så att de faktiskt kan leva. Lugga klar på så. Ja. Men lugga för att vända till grönröjning så där. Som jag hade var störst åra. Här vi till så tar det skriver det det till gjort det till en mätning eller är det något som du finner i någon reaktion imsystem från eller? Hur vill du beskriva det? Är det något som har vänt sig till en hel år för föräldrar och eller en lärare eller vad här finns tankarna från att det är en sån stöv att nere och för att säga en törv och att det är något som virkelig man gör snacka vi nu alltså vad här du tar intryck från eller bara ett intryck som gulas eller att du har hört från något på något omframt det. Ja, alltså jag har samband med några föräldrar i skolan gränse och ta det jämt ser det så ska children vara till steder och börja någon funton. Och jag vill verkligen nekvar fyrläsare och nekvar skoj och det är versen som metanröj hur skipa för om du ska stå skipa för och nam skipa för eller ser nam skipa för och till självande alltså det som skriver om till det som jag vill uppleva i folkskolan. Och upplevelsen inne i folkskolan och som är inne i Giljanese. Skolan i Giljanese. Så det är här som jag har arbetat sedan 2008. Vi har inte varit utanlanda eller något sådant. Och jag har varit en pastor. Jag ser öknen och Giljanese sedan i förlåsning. Och sedan det kör. Så det är sådana det här framme när pengar är. Och jag snackar med början med föräldrar. Och runt att lust efter vad jag säger och så vidare. Och så jag öron det kom från. Och vad så vidtar jag det här deplen bestående eller att det här var Paddlen. Ja. Så att jag blev sätta stan det var några år sedan. Ja. Vart det så det är för löpande och så. Ja. Ja. Och det gör det hjälpte nu när. Ja. Ja, det är det. Ja.
Och det är också något som kan man säga att det är också en hoppurspröjning som ska till att allren är för barn som har det sträva skolan som har en diagnos och som är normalt begåvade. Ja, men Här är bara omstringar och lärare. Och det är här är flera händer det är och tror inte nämngar per startfaktiskt. vi hade stött till vän om brightningar nu i kommande skola eller nästa framtid från politiska skola politiska så Men väl är att det som är ordentligt gärna vill jag finna det är att två lärare är inne i förrän fort i skolan kommittén. Det är det. Alltså så att det två lärare istället för att ta det större flocken. Ja, och att ta det här var lugga större avbörd. Så är det krövna till bord för. Det är inte vanligt för att man dividerar arbetena i två eller tar man fördelar den i två så för det nyra. Nu så krävde olja på samstag. Ja. I halte vanten alltså Felaxnämnar ska inte vara laxnämnar, men så så. Själva det är då psykosfalk som starka arbetare men så många får någon från. Tack för det, Ann-Britt. Ja, det var det vi tatt i mikrofonen av Hesson sinne. Nästa episode kommer om nekra viker. Takk for at du lurte.